så då. Hej. Det här är rapport med en extra sändning. Ett SAS-plan, Flight SK751, har störtat nordväst om Arlanda. Enligt de första uppgifterna från SAS har 7 personer skadats svårt. Inga dödsoffer rapporteras bland de 128 eller 129 ombord. Planet lyfte klockan 8.48 från Arlanda med destination Warszawa via Köpenhamn. På Arlanda har Luftfartsverket kommit att upprätta en informationscentral på Boeinghallen i Arlandas utrikesterminal, uppger man nyss. Olycksplatsen ligger sydost om Uppsala vid Vångsjöbergs säteri utanför Gottröra. 3 minuter efter starten, ungefär på 600 meters höjd, meddelade piloten att han hade problem med motorerna. Han försökte återstarta dem, men det misslyckades. Planet störtade och gick enligt uppgifter i 3 delar. Enligt Bertil Rudin på Arlandas flygräddningstjänst är det ingen total krasch. Men antalet skadade tog det vara stort, säger han. Men våra uppgifter säger än så länge att det är 7 personer som är svårt skadade. På Löwenströmska sjukhuset har katastroflarm gått, men man har ännu inte tagit emot några skadade. Detta är vad vi vet just nu. Det var alltså Flight SK751 från Arlanda mot Warszawa via Köpenhamn. Räddningsmanskapet har nått fram till platsen och vi återkommer så fort vi har fler uppgifter.